Då är det del 2 av avsnittet om elektricitet. Och vi ska prata om ström. Ström är helt enkelt transport av laddningar. I det här fallet är laddningar elektroner. Ström förkortar vi stora I, har enheten ampere. Som förkortas stora A. Vi tänker oss en ledning här. En tråd. Så har vi, den är rund. Så tittar vi på tvärsnittet här. Det ser ut så där då. Och i den här tråden så transporteras alltså laddningar. Och här har vi elektroner. E minus här som går här. Åt det hållet. Och då säger man att ström är ett mått på laddning per tidsenhet som passerar det här tvärsnittet. Så ström I är alltså laddning per tidsenhet som passerar ett tvärsnitt av ledaren som man brukar kalla det. Den tar vi med oss, sambandet. Det Q då är laddning. Mäts i coulomb. Och tiden T mäts i sekunder. Tittar vi på enheten där så är ampere lika med coulomb per sekund. Alltså måste coulomb vara samma sak som ampere gånger sekund. Ampere sekund. På batteri kan man ofta se ampere-timmar. Till exempel 60 ampere-timmar. Alltså säger det att man kan ta ut 1 ampere i 60 timmar. Eller då 60 ampere under 1 timme. Det är alltså hur laddat batteriet är. Tittar vi då på en enkel krets så här. Med en strömkälla. En lampa. Så vi positiv pol, den långa smala och den kortare, lite tjockare är negativ pol. Då säger man att strömmen flyter i kretsen från plus till minus. Så strömmen går från plus till minus. Historiskt sett så trodde man att det var positiva laddningar att ström var positiva laddningar som förflyttade sig från plus till minus. Men på senare tid så har man ju förstått att det är elektroner som är strömmen. Och elektroner går från minus till plus. Så den går motsatt strömriktningen. Så strömmen flyter från plus till minus. Men egentligen är det elektroner som vandrar från minus till plus. Men man har inte brytt sig om att ändra detta. Så i min lilla skiss här uppe på ledaren där elektronerna rör sig åt detta hållet. Så skulle i så fall strömmen röra sig däråt. Så. Det finns ett samband mellan flera olika strömmar. Om man har flera olika strömmar som går in till en gemensam punkt så här. Så. Om vi till exempel har 3 ampere som kommer där och 2 ampere som kommer i den ledningen, så måste det flyta ut 5 ampere.
kallas Kirchhoffs första lag. Första lag. Och säger alltså att summan av strömmarna som går in mot en förgreningspunkt är lika stor som summan och de som går därifrån. Kirchhoffs första lag. Vi ska även titta på det som heter spänning. Spänning uppkommer alltid om man har två olika poler. I det här fallet en pluspol, den långa smala, och den korta lite tjockare kallar vi minuspol. Har man det så här så uppkommer en spänning mellan polerna. Och spänning kan man mer säga är ett mått på batteriets förmåga att pumpa ur laddningar, att förse kretsen med laddningar. Spänning förkortas U. Enheten är volt som förkortas V. Om man tittar här då på polerna plus och minus, så brukar man säga så här att om vi har en positiv laddning här, Q, vid minuspolen och ska förflytta den till pluspolen, det vill säga de repellerar ju egentligen varandra, pluspol och plusladdning. Men om vi nu vill förflytta den positiva laddningen som befinner sig vid minuspolen till pluspolen, så krävs det ett arbete, det går åt energi. Att förflytta en positiv laddning Q från minuspol till pluspol kräver ett arbete. Arbete förkortas W som ni kommer ihåg. Då beräknar man det som laddningens storlek gånger spänningen som ligger mellan polerna. Och då kan man ju lika gärna säga att energi beräknas som Q gånger U. Laddning gånger spänning. Då får vi ett nytt samband. Vi pratar om att spänning är detsamma som energi per laddning. Det tar vi med oss. Där E är energi. Som ni kommer ihåg mäts i joule. Och Q var laddning. Som mäts i coulomb. Här kan man då se att volt är joule per coulomb.
Om man liknar detta vid vatten, så skulle man säga att strömmen mäter då, eller ett mått på hur mycket vatten som passerar ett visst tvärsnitt under en viss tid. Medan spänning är då förmågan att, eller pumpens styrka kan man säga. Vattenpumpens. Så lite skillnad. Vi tar ett exempel. Hur många elektroner passerar ett tvärsnitt av en ledare på 1 sekund när strömmen är 1 ampere? Hur många elektroner passerar ett tvärsnitt av en ledare, en tråd alltså, sladd, på 1 sekund när strömmen är 1,0 ampere. Frågetecken. Laddningen hos en elektron 1,6 gånger 10 upphöjt till minus 19 coulomb. Vi tittar på sambandet vi har här. I är lika med Q delat på T. Kan vi skriva om som att Q är lika med I gånger T. Tar vi då uppgiften här att vi hade strömmen som var 1 ampere gånger 1 sekund, så får vi att laddningen måste vara 1 coulomb. För att få den där strömmen så måste laddningen vara 1 coulomb. Hur många elektroner krävs det för att komma upp i 1 coulomb? Antal elektroner. Det är den totala laddningen dividerat på laddningen hos en elektron. Det vill säga 1 dividerat med 1,6 gånger 10 upphöjt till minus 19. Slår vi det på räknaren så får vi 6,3 gånger 10 upphöjt till 18 styck. Så många krävs det. Det var allt för denna gång. Ström och spänning.